Låt bara bli och krocka så slipper ni elstötarna. Jag har fotsvett till och med nu. Ja, då får ni köra ännu försiktigare för fukt leder ström. Ta det jättelugnt nu för att jag kommer kissa på mig. Nej, ta det lugnt. Vi kommer inte få en enda. Det är lugnt, lugnt. Jag känner att jag nästan kissar på mig redan. Nej, inte ännu mera fukt. Josefin och Anna är ju inte jättekända för att göra så bra körning. Men jag hoppas för deras skull att de gör det idag. Känner inte du svetten? Jag sa ju att fukt leder ström. Josefin, känner efter om Anna verkligen kissar på sig nu. Det där var det äckligaste jag känt. Nej, men usch Josefin, jag skojar ju bara. Alltså jag orkar inte. Nej, jag orkar nej. Inte. Oh, jag orkar okay, inte mer, okay, jag kommer okay, inte fixa okay, det här. Okej, okay, vänta, vi kör åt ett annat håll, vänta. Backa inte för långt bakåt nu. Vadå, ska jag inte köra här menar du? Jo, men krocka inte. Helvete. Alltså, i det här läget är det fan lättare att montera ner bilen i delar och flytta den. Jag nuddar ingenting. Nu är nästan gränsen nådd här, känner jag. Inte alls, ni har två försök kvar. Ha det lugnt, nu tror jag att jag har det. Men nu är det snart över. Ja, det här är sjunde backningen. Jag kan säga så här, jag befarar att helt ärligt att vi får bryta den här övningen. Ja, tjejer, då var det slut på övningen för er del. Gud, vad rädda de var. Och dåligt planerat. De körde in, de stod jättelänge innan de väntade att köra in. Och Josefin stod och tittade. Och ändå började hon svänga, de var mitt på planen. Ja, det var bland det sämsta jag sett. Ja. Anna, kan du sammanfatta det här? Det var så vidrigt. Det var fler.